Jag säger att det räcker. Jag säger att vi måste gå från ord till handling. Jag säger att vi ska bilda ett medborgargarde som rensar upp i bokträsket, så vi kan göra slut på alla författare, alla bibliotekarier, alla bokmånglare, alla bokcirklar där ute innan det är för sent. De som skriver böcker, de är upplåsta som fan. Tror de är så mycket smartare än oss, gemene man. De dricker vin och runkar av sig till den kultur. Så nu är det dags att sätta stopp, stopp för litteratur. Varje bok, varje text, varje häfte du kan finna, riv ut sidornas likt pärmarna isär. Var roman, var novell och var diktsamling ska brinna, rensa rent i bibliotek och bokaffär. Allt av Stevesen Sandberg ska bli till ett brandberg. Kerstin Ekman ska sättas i bur, för gör P.O. Engels, han har alltid varit stentryst. Hans böcker ska bli glöd. Så död mot litteratur. Nej, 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 inte David Lagerkrantz. Varför inte? Det är inte litteratur. Men dagen är här. Skrivande personer, vi förintar all er prosa och lyrik. Och det enda i skrift som vi spar är instruktioner, bruksanvisningar till hemelektronik. Så halshugg med sabel, alla dom vi sett i babel. Låt förläggarna slakta som djur. Våra motton är satta, det är ondska att författa som sitt levebröd. Så död och litteratur.